Det finns ett önskemål om samarbete. Och det är Lars Norén. Den Lars Norén? Mm. Ett teaterprojekt. Vi är ju 7-3-or. 7-3? Och vad betyder det? Det är en på högsäkerhetsanstalt. Utan rätt permissioner. Hej. Hej. Ola. Hej. Tony. Hej Lars. Det handlar om oss. En skildring av vårt möte. Det är det jag vill att pjäsen ska vara. Vi har en av världens främsta dramatiker här med oss. Låt oss se vart det kan leda. Vem hade trott att vi skulle hålla på med rehabilitering av kriminella? Du vet vad det här är för killar, va? Jag vill berätta att jag är nationalsocialist. Märker inte ni hur han pratar om nazismen påverkar arbetet? Som producent så styr jag inte över vad dramatikerna skriver. Säg mig vad fan problemet är! Men hur har Lars Norén tänkt? Pjäsen ger en sann bild av Sverige. Vill du att vi ska bli hatare? Du snackar skit! Det ger en chans för de här killarna att... En chans för nazisterna. Alltså varför gör vi det här? Varför gör vi det här? Vi kan inte låta ängslan påverka vår uppsättning. Varför är den där jävla scenen så viktig för dig? Hur fan tror du det? Två poliser har alltså skjutits ihjäl vid en rånarjakt i Östergötland.